I slutet av förra året avslöjade HD att Helsingborgs stads projekt Nystart tillsammans med bemanningsföretaget Personaldirekt innehöll flera och stora brister. Före detta långtidssjukskrivna och övertaliga lockades med löfte om fast anställning att gå över till Personaldirekt. Men när steget väl var taget visade sig att man istället blev anställd i ett helt annat företag, Byggproduktion AB. Och när sen kommunens garantilön upphörde slutade allt för de flesta i uppsägning och arbetslöshet. Många drabbade berättade för HD att de upplevt sig lurade och att det varit en plågsam process. Nu har kommunen kommit fram till att Personaldirekt brutit mot avtalet, men att ingen enskild människa har lidit skada av projektet. Och det hävdar de ansvariga trots att de inte pratat med deltagarna. Har ni pratat med någon av dem det gäller? Alltså vid vilken tidpunkt? Nu i efterhand. Jag har inte pratat med någon av dem det gäller. Hur kan du då så säkert säga att ingen har blivit lidande av detta? Alltså att, de har, att vara lidande av någonting kan ju vara någonting som man upplever. Till exempel det, att man inte har fått den coaching som man utlovades. Ja, men då handlar det om kvalitet på den tjänsten. Och det är ju, alltså att få coaching är ju någonting som man kan tycka att det fungerar bra eller inte fungerar bra. Eller att man inte har fått anställning i det företag man utlovades. Men det vet jag ju att de inte har fått. Och det är därför vi säger upp avtalet, för det är ett avtalsbrott. Dessutom menar kommunföreträdarna att flertalet i projektet faktiskt fått en ny start i livet. Ni vet ju de facto inte var de befinner sig i arbetslivet. Hur kan ni då säga att de har kommit vidare? Alltså, arbetslivet har ju en bred flora av olika typer av innehåll. Så det är den bedömning sen exakta, precisa, den exakta positionen man befinner sig i för närvarande. Det är olika från person till person.